Hej och välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran, Johannes, Björn och Tommy. Dagens film är Superman från 1978. Filmen i korthet. Den avlägsna planeten Krypton exploderar. Men Jor-El har gjort lite planeringar i förväg och lyckas skicka sin son Kal-El till jorden för ett bättre liv. Där adopteras han av paret Kent som uppfostrar honom, och då Kal-El har otroliga förmågor jämfört med vanliga människor, så lär Jor-Els bevarade medvetande honom att använda de här krafterna för att beskydda mänskligheten. Just då Clark har etablerat sig i storstaden Metropolis så kläcker det onda geniet Lex Luthor en plan att sänka USAs västkust för att höja värdet på sina egendomar. Därav äventyret börjar. Ja, men det är bra summerat. Det är ju riktigt bra hur filmen börjar med att vi har den här pojken som är som en narrator. Och så att det är fokuserat som en tv-apparat. Sen när han har liksom börjat och förklarat storyn så blir det ju liksom fullskärm igen. Dock som vi började liksom påpeka att det var lite väl mycket credits i början. Liksom, det är bra att man ska kreditera de som har varit med, men det är väl att den här filmen är väl gjort för en helt annan tid. Att det kanske var okej att hålla på så där länge med och visa vilka som har varit med, men vanligtvis idag då håller man ju det till slutet. Annars så tycker jag att det är ju liksom fint att se hur den är uppbyggt. Allt ifrån miniatyrer till målningar. För att det känns ju som att vi spekulerade väl om det var vissa delar som var matte painting eller om det var något annat. Ja, de här Kansas-scenerna, ja. Jag skulle vilja gissa på att en del utav dem i alla fall var på plats. Men vissa landskap där kändes lite väl verklighetstrogna. Ja, men visst. Lite svårt att säga, för det kuttade igenom vad var miniatyrer, vad var verklighet, och så lite hur filmen blev klippt. Lite svårt att säga från klipp till klipp vad var vad. Jag gillar ju verkligen miniatyrscenerna för Krypton. Men jag kände verkligen att i slutet utav filmen, i climaxen, märkte man verkligen att det var miniatyrer de använde. Mm. En annan sak, när den här kristall-ufot han landade med, man såg där i slutet när den började störta mot jorden att det såg ju ut som en litet späck. De använde typ en blåtors och brände upp. Så det var lite vad jag tyckte som stack ut. I övrigt tyckte jag väl rekvisitan och generellt hur det såg ut. Såg bra ut. Utöver plus den miniatyrbiten där gruset rullade ner för kullen. Ja. Man kunde anmärka det, men det var bra miniatyrer för det. Men man kunde säga det var miniatyrer. Yes. Jag hade velat kolla på behind the scenes. För jag kommer inte ihåg hur de gjorde. Jag kommer inte ihåg vad den hette nu. Den här plattan som de stängde in General Zod och hans 2 kompanjoner i. Ja. Jag tyckte den var. Jag kan inte riktigt komma på hur de har gjort den utan liksom någon sorts CGI och grejer. Liksom. Jag vet ju hur enkelt det kan vara att göra en sån grej i Blender nu för tiden. Men jag vet inte hur man skulle kunna göra det i slutet av 70-talet direkt.
Ja, och de fick verkligen nog tänka utanför lådan just den scenen. Så att ja, en stor del är att Superman flyger omkring. Jag tycker det känns lite småfjantigt i vissa tillfällen, om det är med flit eller om det är blandat, och sen retrospekt hur man ser på saker och ting. Ja, lite bisarrt. Jo, jag skrev ner i mina anteckningar också att en av sakerna som verkligen har åldrats dåligt i den här filmen är just vissa utav flygscenerna. När det var liksom POV, när de liksom filmar över ryggen på dem, eller liksom när de följde missilerna mot slutet, de tyckte jag såg bra ut. Men så fort de bytte kameravinkeln så kändes det så ja. Lite så. Jag skulle säga att det här är den första storbudget superhjältefilmen. Dyrast för sin tid på $55 miljoner. Och sätter också tonen för själva genren då, med en ursprungshistoria för hjälten och sådär. Och ska liksom introducera en rival och de personer som hjälten bryr sig om och sådär. Det är väldigt grundläggande grejer som sen har liksom blivit standard. Ja, utöver det så är ju musiken gjord av John Williams. Och han har ju en väldigt speciell stil där med blåsinstrumenten och det här. Riktigt klassiskt. Ja, visst. Han har ju gjort sin egen variant på det här redan etablerade Superman-temat då, som ledmotivet. Som tidigare var i mera kortfilmer och sådär då. Så det är liksom, nu är det långfilm och då ska vi ha en riktig version liksom. Ja. Mer bombastisk liksom. Jo. Mer större. Ja, men det blir ju verkligen stämningsfullt. Och det är också intressant hur man ser hur hans krafter fungerar. Till exempel när de blir, Clark och Lois blir liksom rånade i början där. Och han bara lite snabbt hade kollat i hennes handväska att det liksom, ja, var det verkligen värt att liksom riskera livet för typ $10, lite läppstift och så var det kreditkort. Kreditkort. Och bara liksom bara hur visste du det? Var liksom bara en gissning bara typ. Nonchalant. Men det är ju ändå liksom ibland så kan det kännas som att människor kanske riskerar livet för ingenting. Ja, det blir mer en principfråga liksom. Hur vågar du råna mig liksom? Det är lite den attityden. Nej, men Christopher Reeve funkar bra som Stålmannen här. Bra dynamik med Margot Kidder-Lane och Gene Hackman som Luthor då. Rest in peace. Ja, visst. Ska man säga, det är ju en film som har en del humor i sig också inbakat, som skådespelarna lyfter rätt naturligt. Jag måste säga, eftersom att jag växte upp liksom på 90-talet grejer, så jag är uppvuxen med de animerade DC-serierna. Och där även den animerade Lex Luthor. Och när man är uppväxt med han liksom, han i serien är liksom mer skräckinjagande typ. Han är mer intimidating. Ja. Men jag gillade liksom Gene Hackmans porträtt utav Lex Luthor. Liksom, det är fortfarande väldigt smart, men det kändes lite löjlig ibland. Men det kändes också som en fasad liksom för att hålla folk på med distans. Visst. Ja, det är mera, man säger, den här mer moderna allvarliga superhjältefilmen. Det är någonting som kom med Tim Burtons Batman. Så det är liksom en sån sak. Vad är det som skulle kunna gjorts annorlunda och övriga tankar?
för den tiden, så här 78, tror jag inte så mycket faktiskt. Liksom, med tekniken som fanns på den tiden så tycker jag att den liksom var så bra den kunde vara. Förutom en grej. Liksom jag tyckte väldigt mycket om den här filmen. Jag hatar fortfarande slutet på den. Ja. Lite som du säger, för tiden och generellt hur dyr filmen var, så är det ganska lite jag har att peka på som jag tycker är någonting man skulle vilja ändra på den. Men just i slutet, om jag får spekulera, så tror jag väl att pengarna tog slut och slutet blev som det blev. Men du får gärna fortsätta med din tanke. Ja, det känns ju bara inte som att det riktigt, jag vet inte, passa in. Inte logiskt. Att vrida tillbaks tiden genom att flyga tillräckligt snabbt för att vrida tillbaks jordens rotation som ska på något vis dra tillbaks tiden. Jag vet inte hur de hade liksom tänkt att det skulle funka. Men liksom det får hela climax-delen liksom känns bara som att det var en eftertanke. Ja, för vi ifrågasatte lite grann. Ja, men om han ändrade sig efter att han hade spolat tillbaka tiden och sen börjat dra fram tiden så att allting gick som det gjorde innan. Han lämnade ju då sitt istället för att se till så att inte dammen bröt ut och allting bara dränktes, så flög han ju då till Lois och försökte rädda henne istället. Vad hände med floden? Allting stod ju bara still. Ingenting hände. Bilen blev ju inte försvunnen i det här hålet så att säga. Så vad hände? Såg han till så att den här missilen inte sprängdes? Väldigt mycket man kan spekulera i. Det känns som någonting fattas där för... Ja... Det är ett utav de 2 gigantiska plotthålen i filmen. Yes. Man kan säga att det blir lite ihåligt. Ja, de har lite bråttom att avsluta filmen om man säger så. Och det gör ju då att manus och sekvenser lider utav det. Och som sagt, jordens rotation och tid funkar inte så här. Och det är någonting som folk har klagat på i decennier. Så till den grad att man har hittat på en ursäkt istället. Att han flög tillbaka i tiden. Jag ska säga att den här filmen blev nästan inte gjord. För Warner Brothers trodde inte på konceptet. De fruktade att det skulle bli som Adam Wests Batman. Med liksom ganska löjeväckande spektakel. Men de böjde sig då filmen fick med Marlon Brando då, som Jor-El och en av Gudfaderns manusförfattare Mario Puzo. Så då vågar de ge sig in på det. Just det. Ja, det hade ju sett ganska annorlunda ut om den här filmen inte blev av. Som vi diskuterade lite innan. Vi övervägde ju vilka filmer av de här Superman-filmerna vi ville kolla på. Och vi kom väl lite överens om att just av de här 2 med honom som Superman så är det ju 1 och 4. Vi ville ju hellre kolla på 1 än 4 jämfört med de andra filmerna. Och vi tyckte väl 1 och 2 var väl värt att kolla på. Och sen får vi värdera vad vi tycker om de resterande. Ja, vi valde ju den här filmen lite grann som lite grann av en tribute kanske liksom för just Gene Hackman som gick bort för typ en månad sedan. Och han var ju bara med i 1 och The Quest for Peace som är nog den mest generiska extra titeln jag någonsin har hört på en superhjältefilm. Kan inte komma på något mer på rakt arm, men Böjden då. Oj.
När till och med Johannes skakar på huvudet så var den för dålig. Nej men jag vet inte. Har ni något mer att tillägga? Ja, det är väl mer av vad vi kan titta på nästa gång. Jag la ju upp ett förslag medan vi satt och samlade tankarna här i Discorden. Har ni talat om Brightburn? Ja, det har jag. Så nu när vi ändå börjar kolla på lite superhjältefilmer och grejer så kan vi ju se på den är ju inte så jättebra, men det är ju kan ju vara en idé för att bara se hur Superman kunde ha blivit annars. Alternativ verklighet. Hur kunde den här filmen ha gått annars? Ja, det hade väl varit en intressant idé. Ja, men det låter väl som en bra idé. Men jag tänkte om det inte är något mer så kan jag önska er hej och gör för den här gången. Yes, hej då. Hej, hej.